Måndag, den ultimata komedikvällen på sexan. Did you do what I asked you to do with the toothbrush? Earl försöker fixa till sin karma. Yeah, I gotta say, it's not very comfortable. And if pigs start flying out of my rear end, we'll have free bacon for the rest of our lives. Och syskonkärleken blomstrar. I don't know that I'd eat that bacon. Randy, you know where babies come from? Yeah, the bottom of that fuzzy lightning bolt. Two and a Half Men och My Name is Earl. Måndag från 21.00 på sexan. Alla vet att det är viktigt att skydda utsidan av kroppen. Men glöm inte att insidan är lika viktig. 70% av ditt immunförsvar kommer från magen. Så drick en Actimel varje dag. Din mage kommer att tacka dig. Och det kommer din kropp med. Actimel, tänk på insidan också. Tuning Hits 2 är här. Denna gång även med DVD där du får musikvideos. Och en specialdemo av spelet Need for Speed Carbon. Köp Tuning Hits 2 idag. Nu är det dags igen. Var med i årets omgång av den stora resejakten. Fem lyckliga vinnare resa varje fredag under hela sommaren. Köp tre valfria produkter från Concordia Food och tävla om en resa vart du vill, när du vill för 10 000 kronor. Gå in i din butik idag och var med i den stora resejakten. Mer information hittar du på resejakten.se. Inte riktigt hur det har. Kom igen nu då. Snälla, släpp den. Släpp den. Sommarfynda på OKQ8. Håll utkik efter sommarguiden med alla erbjudanden. Till exempel 4 påsar grillkål för 99 kronor. Välkommen. Halva landet halvklart. Pappa, hur gammal är du egentligen? Halv gammal. När kommer mamma hem? Halv. Vad är ett halvsyskon, pappa? Måste du ta upp halva bilden? Kan ni vara lite halvtysta nu? Nu börjar andra halvlek. Tack. Halva priset på tv, bredband och telefoni från Kom hem hela sommaren. Ju tidigare du tecknar, desto mer sparar du. Jock Bärdryck. Genvägen till vildmarken. Kan betyda för intrycket. Med nya ultratunna Samsung U600 är inget helt otänkbart. Vinn din egen U600. Gå in på samsung.se/U600. Och du som är sprängare ska ha den där. Men sätta bort din hand! Lägg den ner! Nej, inte med huvudet före. Jävla äckel! Fuck! En svensk ninja-legend. Ja. Men släpp den här för fan. Fan vad fräcka ni är! Nu ska vi gå till rummet där det finns tigrar och en skäggig dam som jag ska ligga med. Tänt varann! Yippie-ki-yay, motherfucker. Söndag, 20.00 på sexan. Jag gillar att vara naken. Det gör jag. Det gillar jag. Yippie-ki-yay sponsras av Nivea for Men. För män som använder hu... Vad är det här nu då? Ny flaska? Ja. De har ju satt etiketten upp och ner. Aha. Hörrni, jag tror jag kommer på konstruktionen. Du är ett geni, pappa. Ja, men det är synd att man satt etiketten upp och ner. I'm just like you. For me,
It's all about looking natural. Nya Casting Cream Gloss. En helt ny hårfärg som även utan ammoniak täcker grått hår. Färgkrämen ger håret nytt liv och efterbehandlingen ger en fantastisk glans. Super glossy. It's the hair color I've been waiting for. Nya Casting Cream Gloss från L'Oréal Paris. You're worth it. Cartor Dulce de Leche. Mild kolaglass med kolasås och läckra chokladflan. Cartor, smaka på känslan från GB.